8 kilometer har vi kört nu på morgon. Och sovit jättegott i natt. Och kändes bra att vi hade fått koll på en verkstad som låg nära. Så nu ska David gå dit. Och vi ska se om de har den här slangen som han vill ha. Vad är det du har gjort? Jag har skarvat en bensinslang som var dålig. Så att den ska kunna hålla något sån här tätt. Eller den håller tätt nu, men hur länge det... Men så att man tar sig till och kan köpa en ny. Ja, han såg inte ledsen ut. Jag hör dem prata där inne i alla fall. Ja, men alltså kolla. Så glad han är. Nu kommer ut. Ta nyckeln. Måste höja upp bädden. Ja, okej. jag gör så här. Räcker det? Ja, jag satt ju inte i pinnen där. Ja, nu lämnar vi den här byn och David har fått fixa bussen. Vad händer nu? Jag har inte kollat så att det är tätt. Så Nej, men hur var... Reparationen gick bra. Ja. Och ägaren var trevlig. Ja, han var trevlig. Och den har du ju på kort. Ja. Han hade många olika folkvagnsbussar. Han var lika knäpp som jag. Ja, jag tror han lät nästan han var knäppare. Och han var ganska billig med. Han ville inte ha något betalt. Nej. Han sa nej, sa han. Det är från mitt hjärta, sa han. Och så klappade han sig på bröstet. Ja, vilken schysst kille. Och trevlig. Han gillade bussar. Sådana som mig. Ja. Okej. Nu ska vi ställa in GPSen och så åker vi vidare. Jättebra. Den här dagen började ju fantastiskt bra. Hur var det, David, när du kollade? Ser det ut som att det funkar nu med den här nya slangen? Toppen, så bra. Skönt. Det kunde ha gått illa, eller? Alltså det händer ju att de brinner, de här bilarna. Alltså motor eller bak i det. Och det är ju på grund av att det är läckande slangar. Ja. Nu vet jag inte hur länge den här har läckt. Jag trodde ju att det var att en spridare skulle vara lite felande. Att den ryker när man startar när den är kall. Men fantastiskt, David, att du bestämde dig igår där vi stod på ett bra ställe. Att du skulle kolla det här med att den ryker. Ja. Och sen upptäckte du det här. Ja, då såg jag att det var blött. Ja, och att vi hade den här killen som ägde bussen som kunde tipsa på en verkstad bara det var ju 8 kilometer därifrån. Ja, och det var en folkvagnstok. Ja, så det var ju fantastiskt. Så glad och tacksam. Så idag är ju faktiskt en gladare dag än det var igår. Ja. Nu har vi inmundigat vårat kaffe här på en parkering till ett naturområde verkar vara. Det kommer bilar hela tiden och folk packar ur sina ryggsäckar. Vi ska gå en liten sväng för att se, för det tror att vi har vatten nedanför här. När vi har lugnat ner oss. Det blir en kort promenad, får vi se hur det ser ut här nere också innan vi åker vidare. Jag blir ju onekligen lite nyfiken när man ser så många bilar som åker ner här och som har med sig fikakorg och allt möjligt.
Aha, här var sjön. Så här ser det ut. Nu förstår jag varför man åker ner här. Men man får inte köra bil hit och det är ju ganska bra. Annars hade det nog stått bilar lite överallt. Så härligt ställe. Här solar man. Här promenerar man. Jättefint. Jag ska gå en bit bort över här. Polisen verkar vara de som får köra här, men övriga vi får lämna bilen. Men det var så härligt. Vilket fint område. Jag ska gå ner här får ni se. Så tror jag att vägen går runt. För jag ser att man cyklar också på andra sidan. Och det här hittade vi tack vare Park4Night. Jag vet att hade det här varit i Grekland så hade det stått bilar överallt. Efter kanten. Ja, men det här stället kan vi ju rekommendera. Fanns ju parkering här också och det stod 24 timmar. Så att inga förbud om något annat, så att man borde kunna stå här. Här var det verkligen ett annorlunda träd. Nu har vi kört ut ur Augsburg där vi har varit inne och handlat lite. Och både David och jag säger usch för storstäder. Och den är så när man inte känner igen. Man vet inte liksom hur det funkar och det är snabba ryck och massa filer. Men det jag slås av är ju, det är otroligt mycket cyklister. Och det är ju positivt i och för sig att folk cyklar. Men det jag inte fattar, att det är så många som kör utan hjälm. Och när man ser att de ligger liksom parallellt med bilar och de kör fort, cyklisterna. Här kom faktiskt en gubbe med igen, tack. Men han var lite klok. En äldre man. Nej, jag tycker det ser jätteläskigt ut. Och i Tyskland så finns det inte något generellt lag för det, vad jag har förstått. Och jag vet inte, i Sverige har vi ju i alla fall att man är 15 år eller något. Men alltså, ha cykelhjälm när ni cyklar i storstäder med denna trafik. Men nu är vi snart på väg ut ur stan tror jag. Kolla här hur murgrönan växer på lys. 700 meter. Skönt. Nu är vi på landet igen. Och det är bra mycket fridfullare. Och här kommer 2 kloka människor också. Oj, lilla gubben! Han ramlade. Han hade hjälm och det var bra. Oj, oj, oj. Ja, det ser man. Det kan hända saker och då är hjälmen bra. Både för stora och små. Mamma sa väl någonting. Ja, alltså dagarna går och vi kör vidare. Och
Och vi har ju liksom avklarat det som var det viktiga med våran resa, så att vi kör ganska snabbt uppåt. Och lite grann till ska vi visa innan vi avslutar den här resan. Hej på er och välkomna till våran kanal. Och här går jag vid en kanal som tillhör Donau. Det blir mycket åka. Jag har försökt stanna och njuta en del här också. Men det är ju många vägar och det är många mycket trafik. Nu har jag sagt det flera gånger. Vi har försökt åka på små vägar, men vi väljer lite större ibland också för att komma fram lite snabbare. Vi har ingen deadline direkt, men vi har några vi ska hälsa på och vi gärna komma till dem en bra dag när det passar dem. David skulle fixa lite grann. Han kollar in att allt är okej med bilen och så. Och då tänkte jag att då går jag en liten promenad. Inte så långt blir det, men en liten bit. Där uppe går alltså cykelvägen som jag nyss gick på. Och här kommer man ner till parkeringen. Nu verkar det som han är klar med sitt jobb. Så att då ska jag gå bort för att se. Och tro det eller ej, men faktiskt så har vi ibland till och med kört motorvägarna och ganska långa sträckor också. Och vi har till och med tyckt att det har varit skönt. Det trodde ni väl inte att ni skulle höra från oss? Åkt flera kilometer genom en by här där nästan alla hus har den här beläggningen. Sväng höger in på Rudolf Breitscheidstraße. Och gråa är de flesta. Och så är det som nästan så att det ser ut som eternit. Eller skiffer. Jag vet inte. Ett trähus. Och så ett trähus var det nu. Men... På ena väggen. Om 900 meter, håll till vänster mot snett. Men visst är det otroligt. Och alla gråa. Jag vet inte om det är snyggt eller inte. Men det var i alla fall annorlunda. Vi hittade världens mysigaste lilla annorlunda camping. Kolla här ska ni få se. Eller vad det är för er, för oss är det morgon. Och nu lämnar vi den här fantastiskt mysiga och fina campingplatsen
som vi verkligen kan rekommendera till restaurangen. Och här kommer man ut. Och här har de målat så fint. Fantastiskt. Någon med mycket kärlek till konst och till stenar och till utsmyckning bor där. Äger den. Jättetrevligt. Och vi har sovit gott, vi har fått tvätta och det har varit väldigt lugnt och skönt. Så nu ger vi oss iväg igen norrut. Jag kände mig kanske lite extra hemma där när vi kom ner. Först så var det lite sådär oorganiserat fast organiserat. Ja, svårt att förklara. Väldigt fri placering, inga fasta rutiner och ändå väldigt snyggt. Och där står det flera containrar som man har byggt om till små tiny houses. Och sen fanns det containrar som innehöll toa och dusch. Vilket gjorde att jag kände mig lite extra hemma, för att i Etiopien så hade vi container på våran compound där jag bodde. Och det var både toa, det var bastu och det var husrum. Så jag bodde nästan 1 år i en container. Och sen var det en generator här som brummade också. Och det är ju också lite Afrika-feeling. När man är där det inte finns ström, då kör man en generator. Varför han gjorde det här, det vet jag faktiskt inte. Jag glömde att fråga honom när vi åkte. Men ja, det var jättemysigt. Vi mår bra. Och nu är vi lite utvilade också. Eller hur, David? Ja, skönt. Ja, det är skönt. Och fast vi kör i den högra filen, den långsammaste filen, så kör vi förbi de andra 2. Alltså det är nästan så att jag tycker att det här är mer okej än alla omleiton vi har haft. Nu tror jag har sagt det förut faktiskt. Ja, nu sa jag det igen. Men alltså, de har lett oss på så konstiga vägar. Så att det här liksom, det går ju ändå framåt. Det går mot målet även om det går sakta. De sista nätterna blir uppe i norra Tyskland och vi hittar också några fina platser att sova på. Om de sover här eller om de har parkerat, men vi kommer i alla fall att sova här, har vi tänkt. Det här blir sista färjan för den här resan. Och vi är snart hemma i Sverige. Visst har det varit en bra resa, David? Den har varit fantastiskt bra. Inga problem alls. Nej. Nu har vi inte så långt kvar till Sverige, men för oss som bor ganska långt norrut så har vi ett bra tag kvar. Och jag ska byta land här. Ja, det är bäst. Vi har ju haft en jättefin resa och vi är så nöjda. Håller ungefär den tidstabell vi hade tänkt. Vi lämnade faktiskt Grekland lite tidigare på grund av att det skulle vara en stor MC-tillställning som skulle ockupera det mesta runt Igoumenitsa. Och då kände vi att vi ville gärna lämna därifrån. Sen ändrade vi oss i sista minut. Vi skulle boka Igoumenitsa Ancona, men det blev Igoumenitsa Venice.
Och ja, ibland så ombestämmer man sig. Vi har kört på otroligt mycket vackra vägar och små kurviga vägar, och David som är den som kör mest och jag sköter att försöka hitta dit vi ska, var ganska nöjd nu. Så upp genom Europa har det gått fort. Vi har hälsat på lite vänner, vi har stannat på några ställen, men målet har varit att komma hem. Så vi tänkte faktiskt att vi avslutar våran långresa här när vi kör in i Sverige. Vi hoppas verkligen att ni har fått ut någonting av det och tyckt att det har varit roligt att följa oss. Och att vi kanske har kunnat inspirera till att göra sådana här resor, och framförallt att åka till Grekland. Du vet, man kan ju åka dit, man behöver inte åka med bil, man kan flyga dit också. Både till fastlandet och till öarna. Och det är väldigt vackert. Så har ni inte varit där, jag tycker att åk dit nästa gång. Ja, men vi säger tack och hej från oss, och vi tycker det är kul att de har hängt med, eller hur? Jo, det var trevligt. Hoppas att de tycker också något liknande. Ja, så tack för oss, och vi ses i en annan film någon annan gång. Det blir det nog någon gång framöver. Ja, hej då! Hej hej!